Vi kallar direkt till hit nummer 4. Bana nummer 0, Malte Hargan från Neptun. Bana 1, Linus Areblad Väsby. Bana 2, Samu Petteri Kallio från OSK. Bana 3, Gustav Niring från Spiff. Bana 4, Simon Fröde Järfälla. Bana 5, Jesper Litsen från OSK. Bana 6, Ludvig Holfve från Tureberg. Bana 7, William Malmborg Väsby. Bana 8, Marcus Sand från Järfälla. Och bana 9, Rasmus Hansson i Järfälla.